Mats Lundgård heter jag och jag bor här i Stockholm. Och jag var med 1996 i Sikta mot stjärnorna som Jamie Waters från Beverly Hills. Jättekul var det. Välkommen säga till en fin mag i statskunskap. Mats Lundgård, välkommen! Ja, men det var så här att det var en kille, min studentkorridor i Uppsala. Han hade mixer och så körde han Hold On, Hold On. Och så sjöng jag en mic och de bara, det här är likt. Du måste vara med i Sikta mot stjärnorna. Och jag var liksom att, nej men jag ska inte söka jobb, jag ska snart färdig med min utbildning och är det seriös grej att göra så. Men de bara, kom igen dansken, det blir roligt och roligt, det vill man ju ha. Så, ja, då blev det så. Det var en stor respons faktiskt i studentmiljön i Uppsala. Dels var det så att alla hade inte mobil då. Men jag hade fast telefoni i mitt studentrum. Och det ringde faktiskt väldigt många tjejer. Det var helt galet. Det ringde tjejer från hela landet. Ibland vågade de inte ringa själv. Så då ringde, det kunde vara så en kompis ringde och sa, min kompis Anna tycker du är söt, hihi. Det var också en tjej som jag träffade då i Uppsala vid den tiden och började dejta. Hennes mamma hade sett programmet och tyckte att jag var ganska söt. Och sa till den här tjejen att den killen var inte så dum. Så när vi kom upp och besökte sen hennes mamma då och föräldrarna, för vi var ihop en lite längre tid, så var det ju lite pinsamt då. Det gick ju bra så jag var nöjd och så. Sen så gick det 4 år som passerade. Och då hade jag börjat jobba som omvärldsanalytiker på en branschorganisation. Och så ringde TV4. Nej, men vi vill gärna att du ska vara med igen i Sikta mot stjärnorna. Din röst är ganska lik Niklas Strömstedts. Då Agneta Sjödin var programledare så vill de gärna ha Niklas Strömstedt låt med. Därför att hon var gift med honom då. Jaha, tänkte jag. På svenska. Så jag tänkte, ska jag sjunga i direktsändning på svenska i Sverige? Jag är från Danmark. Det var jättejobbigt. Så jag ringde min bror i Danmark. Han bara, för helvete, det är klart du ska. Det är en utmaning. Så då ringde jag tillbaka och sa att ja, men det kan jag göra. Så då var det dags igen. Svåraste för mig, det var att i sången, låten, så skulle man säga sjö. Det är väldigt svårt för en dansk att säga sjö. Jag är fortfarande svårt med det. TV4 hade hyrt in en sångpedagog. Så jag fick öva om igen. Sjö, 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 sjö. Någonstans. Jag jobbar som tjänsteman på en statlig myndighet. Utöver det så har jag i många år och är engagerad i politik i Stockholm och i Stockholms stadshus. Ett stort intresse är ju också som sagt att vara DJ på fester utomlands och i Sverige. Och så reser jag mycket. Så jag har ett väldigt, väldigt bra liv som jag är väldigt nöjd med. Jag är en lycklig, medelålders man. Någonstans vid en sjö.